åklagare Lind som ställer frågor. Ett ögonblick, där är det igång. Jag säger det är vittnesförhör med Gregory Syx och det är kammarklagare Lind som ställer frågor. Varsågod. Mm, tack så mycket. Hör du med Gregory? Ja då, jag hör dig. Ja, bra, vad bra. Du har blivit förhörd av polisen den 26 maj. En kollega till dig har ju hört dig. Och en slagning du har gjort på en bil i slutet av april förra året. Mm. Normalt sett så har man kanske ett PM om det här, men i och med att det då var ett förhör så behöver vi höra dig. Ja. Jag tänkte bara om du kunde kort redogöra för vad den här slagningen var, föranleddes av och var du befann dig när du såg den här bilen. Jo, jag jobbade som vanligt på en vanlig turlag ute på inriktande verksamheten och jag insatsledde ett ärende angående en social person som eventuellt skulle ha tagit sig till en primmack ute i bortanför Selma Lagerstad ute på Hisingen. Och eventuellt så skulle han ha färdats i en mörk äldre Volvo, okänt regnummer. Och i samband med det så gjorde jag dataslagna på alla mörka Volvo som jag anträffade i närheten av där. Och vid en pendelparkering, jag tror det var ungefär korsningen på Skältorpsvägen och Bäckebosvägen, så finns det en större pendelparkering. Där fanns det en bil som sände in med det här signalementet som jag letade efter. Jag tror det var en äldre V70 eller en nyare 740. Men jag tror det var en äldre V70, mörk, grön eller blå aktiv färg. Och den bilen gjorde slagen på och det var inga konstigt med ägaren jag kunde se. Och sen slog jag vidare på relation där för att det var lite oklart vem den suicidala var. Och där har det varit minne att någon i relationsslagningen hade någon form av förekomst hos polisen. Men bilen var tom, parkerad och det var inte den bilen jag letade efter. Så jag fortsatte jobba vidare ärendet och hade ingen aning om att jag hade med något annat här än att göra för en bil uppringd. Det var väl ett halvår senare av någon kollega som ville höra mig i det. Ja. Vi har ju noterat och du har ju fått information, jag kan inte kräva av att du ska minnas idag vad det var för något registreringsnummer på den bilen du gjorde slagning på, eller du kanske du minns? Ja, det var någon Johan Niklas Tore, om det var 077 eller 007, och det är nog, har nog mycket att göra med för att jag fick gå tillbaka i mina papper för ett halvår sedan när kollegorna hörde mig om vad det var för bil, så något liknande regnummer när det var det. Ja. Ja, jag kan notera och det är ju mest för rätten att vi ska, det är på sidan 977 då i huvudprotokollet som det korta förhöret med dig är, där det också framgår. Minns du vilken tid det var du gjorde den här slagen? Det här var någon gång på natten, om det var på förnatten eller om det var runt midnatt eller om det var 22 till 03 tiden, någonting sånt, var mörkt i alla fall. Ja, minns du vilken dag, vilket datum det var? Nej, det här var, som sagt, det var innan sommaren förra året. I den, så någon gång i april månad, det stämmer säkert bra, men om det är vilken veckodag sånt, det kan jag inte svara på. Det, jag gör sådana här hundratals slagningar varje vecka, ja. Dataslagningar på bilarna. Nej, det framgår där och det står att det är JNT 077 klockan 00.54 den 29 april är ju registerslagningen gjord. Och det kan stämma enligt din minnesbild om jag förstår rätt då. Ja, det stämmer väldigt väl i så fall med att det var mörkt och förnatten. Ja. Tack så mycket, inga fler frågor där. Och då ska jag fråga om det är någon annan av de inblandade aktörerna som vill ställa en fråga till vittnet. Det verkar det inte vara och då tackar vi dig så mycket Gregory för att du har varit med. Ja.